Nu har jag tänkt köra lite fotboll. Jo, no, no. No, no, bad. No, bad. Guess I'm never gonna talk to you. I wanna go back home. It's bad. Nah, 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 nah. I don't know. Jag ska skjuta in det där målet. Nej, ska jag inte. Nej, det var inte så mål. Så blir någon det spjuta. Goal! Mål nummer två. Nej, säg inte, vänta! Skott nummer tre. Vänta, jag failar igen. Oh my god, oh my god, oh my god. Okej, vi kör. Ska jag göra det här målet. Let's go. Okej då. Skott nummer fem. Okej. Jag ska. Nej, vad dåligt. Jag skottar lite. Ta lite, kolla här. Vad fan. Ja, det. Akta er, jag kommer skjuta er. Aj, fan. Aj. Eller vänta, nu ska jag skjuta er. Aj. Hello. Hear me.